my prayers, answer my prayer now. Answer my prayer, say you love me too. Answer my prayer. Tjejerna fick sjunga Say a Little Prayer, och det är en inte helt enkel låt att sjunga. Och det är en bra första gallring på tjejerna. The moment I wake up, before I put on my makeup, I say a little prayer for you. I'm in my hair now, and wondering what dress to wear now. I say a little prayer for you, forever and ever. Nej, för fan, prata förresten. Nej, just det. Vad är det som hände? Ja, jag tar bort mig. Visst, du har Oscarsteatern. Va? Eller ja, förlåt. Ja. Vi tar det igen. Säg det igen. Hur gick det? Jag tar bort mig. Aj då. Nej. Man vill ju verkligen komma fram, det vill man ju. Man vill att det ska gå som det gick idag. Om man inte kom vidare så vet man, ja, men jag presterade i alla fall det bästa jag kunde. Det gjorde jag inte idag, kände jag.